Vad är det du ska göra, Erik? Jag ska hoppa ut för lunsraffet. Och det är ganska ojämnt i landningen. Och det kommer gå fort. Och det kommer bli ett långt flyg. Så jag är lite rädd just nu. Men jag har så bra kompisar som kan rädda mig om det händer något. Vad säger du, Amanda? Tror du han kommer klara det? Ja. Du tror inte på din bror? Nej, jag gör faktiskt inte. Tror du på Erik? Jag tror stenhårt på Erik. Jag kommer bara... Okej, jag droppar. Jävlar i gatan ska det flyga, så är det. Tror du jag kan göra en trea? Ja. Uff. Kom igen då. Ja, kör då. Åh, jävlar! Jävlar! Vilket jävla flyg! Helvete! Fan vad nice! Fy fan vad äckligt! Åh, jävlar vad kul det var! Grejen är så här, kolla. Vi ska göra en stor film nu i januari som vi ska liksom inte släppa förrän vi har gjort helt galna saker i pisten. Den här kommer ni få se senare alltså. Yes. Som ja, prenumerera så får ni se fler sjuka saker. Hej då.